Yo, what's up and welcome back to part 2 av min Snapchat-frågestund. Jag gjorde ju en part 1 och nu tänkte jag göra en part 2 för alla som har skickat in frågor. Ooh, child, this is a lot of questions. Vi rappar på lite och tar snabba svar så att jag hinner med. Nu kör vi! Tjena, auntie! Vad händer, auntie? Det är bra att ni också har roligt. Aktuellt. Någon har frågat min favoritfärg. Och min favoritfärg är svart och olivgrön. Militärgrön, ni vet. Mörkgrön. Det är mina favoritfärger. Hej, jag undrade vad dina två favoritläppstift är. Och jag älskar dina videos. Tack så jättemycket. Mina två favoritläppstift är Double Shot och Gunner. Två av mina favorit. Eller det är mina favoritläppstift just nu. Hej Ante, det är Elin och jag undrade om du kunde till Göteborg och ha en fanträff någon gång. Älskar dig, hej. Finaste Elin! Som jag sa i första delen av frågestunden så vill jag jättegärna ha en fanträff i Göteborg, så watch out! Vilken är din favorit i USA? Jaha. Okej, okay, vad säger fråga? Jag är rätt känd. Någon frågade mitt favoritgodis från USA-godis. Det var nog Warheads. Nej, det var den här goda chokladen, Hershey's chokladen och de här vattenmelon Warheads. Vattenmelon, de var jättegoda. Är du släkt med dem du bor med i Stockholm? Nej, vi är inte släkt. Vi blev kompisar när vi flyttade ihop. Har väl du intresserad av YouTube? Plus jag älskar dig jävligt mycket. Jag älskar dig lika mycket, om inte mer. Och hur jag blev intresserad av YouTube? Jag började kolla på Shane Dawson, jag kollade ganska mycket på Kingsley, jag kollade på Fred och jag kollade på Jenna Marbles. Så att det är väl de fyra som jag kollade mest på, tror jag. Det var de fyra första jag prenumererade på, tror jag. Så att det var väl så jag började kolla på YouTube och blev intresserad av YouTube så. Men sen så var det som sagt via min blogg som jag började göra YouTube själv. Jag har sen långt innan jag själv började med YouTube älskat YouTube. Vill du skaffa någon tatuering? PC, I love you. I love you too. Jag har ju en tatuering på ryggen, men jag vill jättegärna skaffa fler. Och ja, det är väl det. Jag vill jättegärna skaffa fler. Jag ska skaffa fler. Jag undrar liksom hur du kan komma på videoförslag och hur du ska göra så. För jag har ganska svårt att komma på det. Jag undrar liksom vad du älskar dig, jag kan ha jättemycket och Ni är så fina. Ni är faktiskt min största inspirationskälla. Ni skickar mig så många tips och idéer. Och varenda gång jag fått bra tips på Instagram eller YouTube eller Twitter eller whatever, så printscreenar jag det och sen sparar jag det i mobilen och har en lång lista på videos som ni vill att jag ska göra. Och sen så får jag ganska mycket inspiration av, ja men som sagt, er, andra YouTubers tipsar och gör roliga videos som jag blir inspirerad av. Eller bara, jag vet inte. Ibland så vill jag bara hitta på saker och så gör jag det. Men det bästa, 90% av min inspiration är faktiskt ni. Så att jag älskar er. När du började med YouTube, hur många prenumeranter trodde du att du skulle få? Älskar dig. Jag älskar dig också. Jag trodde inga. Jag trodde absolut inte att folk skulle börja prenumerera på mig. Jag förstår fortfarande inte varför folk ens prenumererar på mig. Det slår mig varje dag, så frågar jag mig själv varför. Hur kommer det sig att jag har över 100 000 prenumeranter? Vad är det med mig som folk tycker är så kul? Eller varför? Jag vet som inte varför man. Jag vet inte. Det är svårt att förstå själv. Så att jag hade ingen förhoppning alls, ingen tanke alls på att jag skulle sitta här 4 år senare och ha det här som jobb. Absolut, absolut, absolut inte. Så att varje dag så blir jag lika chockad och förundrad och lika glad över att det här faktiskt är mitt jobb. Så att jag är evigt tacksam till er varje dag. Vem är din favorit-youtuber från Sverige och från USA? Mina favorit-youtubers. Min favorit-youtuber från USA är Jenna Marbles. Hon är min all-time favorite youtuber ever. Hon är en av de första youtubers som jag prenumererar på. Jag kommer älska henne till döden. Hon är, det finns ingen som kommer bli bättre än henne enligt mig. Och bästa svenska youtubern. Just nu så måste jag säga Sasha Rickardsson. För att Sasha ska flytta till USA. Vilket jag tycker är supertråkigt, för att jag inte kommer kunna hänga med henne. Nu har inte vi hängt så jättemycket, men jag har ändå träffat Sasha och hon är världens mysigaste människa. Men samtidigt så är jag så exalterad. Jag tror inte ni förstår hur exalterad jag är för hennes skull. Förstår ni vilket roligt liv hon kommer leva? Och förstår ni hur hennes kanal kommer utvecklas så här mycket? Och jag tror så mycket på henne. För att hon är så fantastiskt vacker. Hon är en vacker person. Hon är vacker och hon är vacker.
Gud vad exalterad jag blev. Men jag är så exalterad för Sashas skull. Sasha, utan tvekan, Sash, my girl. Första gången jag träffade Sasha på Splay Day, så jag tror Sasha var en av dem jag pratade mest med på Splay Day, om jag ska vara helt ärlig. Och jag kände bara, hur kan en människa vara så här underbar? Jag vill bara krama henne och bara ha henne som lilla syster. Jag har ju ingen lilla syster, och hade jag fått ha en lilla syster så hade jag valt Sasha. She is the best. Så Sasha, love you girl. Jag älskar dig också. När jag drack Red Bull för första gången, det måste ha varit någon gång i högstadiet. Vet inte när, 7:an kanske, 8:an. Jag minns inte den dagen. Jag önskar att jag hade någon fantastisk Red Bull historia Första öppningen av en Red Bull, men jag kommer faktiskt inte ihåg. Men det måste vara på högstadiet någon gång. Tjena Antti, jag vill bara säga att jag älskar dig sjukt mycket. Och jag undrar om du kan ha någon fansträff här i Skåne någonstans. Älskar dig. Och nu när man kan ha en fanträff i Skåne. Och kanske, jag har bara varit i Skåne en gång, jag har varit i Malmö en gång. Och min systers fru Maja är ju från Skåne. Och någon gång kommer vi säkert åka och hälsa på hennes familj i Malmö, i Skåne. Då kanske jag passar på att ha en fanträff. Who knows? Vi får se, det skulle vara jättekul. Vart i Stockholm bor du och hur gammal är du? PS, jag älskar dig. Jag älskar dig också. Jag är 23 år gammal och jag bor i Bromma. Reppa grön linje. Hej, jag undrar om du hade kunnat göra lite mer halvvideos. Det var jättesnällt och jag älskar verkligen dig. Så förstår man bara, hejdå. Alltså, gosiga ni är. Jag gör mer hals, ja. Jag älskar ju shoppa, så varför inte? Såklart. Hej tjejen, hur många gånger har du åkt mellan Stockholm och Umeå? Älskar dig. Älskar dig också. Många. Väldigt, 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 väldigt många. För att när jag var liten, eller liten och liten, men när jag gick i gymnasiet så flyttade min syster ner till Stockholm. Eller var det högstadiet? Minns inte exakt vilket år, men Signe flyttade till Stockholm. Då var jag där och hälsade på fruktansvärt mycket. Hon bodde där i två eller tre år. Då var jag där, ni kan tänka er hur många gånger jag var där. Och sen när hon flyttade hem så flyttade Sanna, min andra syster, ner till Stockholm. Så då kan ni tänka er hur många gånger jag hälsade på där. Sen när Sanna flyttade hem igen så flyttade jag till Stockholm. Så att det är massor. Har du något syskon? Ja, jag har 4 syskon faktiskt. Många vet bara om att jag har 2. För att jag är uppväxt med min mamma och mina 2 systrar. Men jag har också 2 bröder på min pappas sida. Jag har ju ingen kontakt med min pappa. Men jag har 2 bröder på min pappas sida som jag har kontakt med. Så jag har totalt 4 syskon. Var kommer ditt sminkintresse ifrån och har du någonsin funderat på att bli makeupartist? Du sminkar dig själv jättebra. Gud vilka fina ögon du hade. Tack så jättemycket. Mitt sminkintresse, jag vet faktiskt inte hur det kommer sig att jag har blivit sminkintresserad. Men jag har hållit på med teater i 11 år och jag tyckte alltid att det roligaste med teatern var att bli sminkad inför pjäser, det vi gjorde. Så där tror jag att mitt intresse kommer ifrån. Jag tyckte att det var så roligt att, ja, men kunde göra andra saker med sitt ansikte. Och sen när jag blev äldre, när jag började gymnasiet, så började jag med smink själv. Så jag tror att därifrån väcktes mitt intresse. Jag har funderat 100,000-tals gånger på att utbilda mig till makeupartist. Och jag funderar fortfarande på det. Det är nog någonting jag kommer göra inom kort. För jag vill jättegärna jobba med makeup mer än vad jag redan gör idag. Och jag tror faktiskt att den frågan får avsluta den här delen av frågestunden. För att mitt batteri blinkar. Så tack till alla som har ställt frågor. Det här var bland det roligaste jag har gjort. Så jag kommer absolut att göra fler. Och jag vill bara att ni ska veta att jag älskar er så fruktansvärt mycket. Ni är verkligen bäst i hela världen. Och jag kan inte sätta ord på hur mycket jag älskar er. Så tack till alla som har ställt frågor. Och I love you. Until I make another video, you guys take care. Peace out.